republiker glömde alla krig var slut. Ägarna och judarna och de utanför hudarna hade fångats upp och kastats ut. Och insåg att det var en dröm och det höger familjen upp i frustration. Shit. Åh. Nu spiller jag på din hand. Vad fan? Jobba bort måltrafik så kan väl inte vara så svårt. Och laga mat, trycka upp och trycka av. Ta till och med min morsa av. Jag kan lukta rötarna, inte lika lukta neger och arab. En Volvo eller Saab. Hur lång tid ska det ta innan våra svenska barn vänder ansiktet mot Mecka? Här är Mecka. Men om man meckar en brajer är det likadant då. Om jag röker då. Vänder ansiktet, det vänder lungorna åt Mecka. Då kan man röka. Ja, men nu är det lite paus i låten. Ja, men då så. Då får man röka. Nu är det bara skita för att spika. Min Den här kampsången är kul. Långt upp i analen på de som voltar och förstör. Hur de behandlar som djur. Vet precis vad de är. Min hand så jag gör vad jag kan. Om jag håller kär. Hur lång tid ska det ta innan många svenska barn vänder ansiktet mot Mecka? Nej, brann för att bevara vårat land. Gåvorna till sand för vårat land. Helge.